Hon har 14 432 dagar kvar att leva. Det har hon räknat ut genom att sammanställa data om hälsotillstånd, DNA och levnadsvanor. Ett experiment som skildras i boken Ditt framtida jag, som utkom för 3 år sedan. Intresset för teknik föddes med hjälp av en VIC-20 hemma i Boden. Och sen har hon ägnat ett yrkesliv åt att föra människor och teknik närmare varandra. Hon har varit verksam i Tokyo, Singapore och Silicon Valley. Utvecklade appar för iPad innan iPad ens var lanserat. Idag anses hon vara en av Sveriges främsta experter på digital utveckling och dess konsekvenser. Hit till omvärldsdagarna har hon kommit för att berätta om hur AI förändrar vår syn på kunskap, berättande och värdeskapande. Vi säger välkommen till Sara Örvall. Ska få igång ljudet så där. Tack, vad härligt att vara här. Vad skönt att ni fick lite varmt kaffe då, om det var kyligt här. Då ska vi se, ska få igång presentationen också. Transformativ intelligens tänkte jag ta med er på en resa genom under ungefär 30 minuter. Jag tänkte prata om vad som händer med oss som människor när vi för första gången möter en kollektiv överintelligens. Hur ser vi då vårt unika värde? Hur ser vi möjligheten att ersätta oss själva? I vilka lägen kommer vi att välja det? Och i vilka lägen kommer vi välja att snarare förstärka våra egna förmågor, höja vår kreativitet, förbättra vår kvalitet? För någonstans så kommer de här AI-modellerna förändra vår relation till datorer, för det första, men till kunskap och kanske till oss själva som människor. För det visar sig ganska snabbt att det vi har trott vara svårt var ganska lätt att överföra till en AI-modell. Kemi, juridik, matematik, för den delen medicin, språk. Det vi trodde var avancerade finansiella modeller. Inget av det som vi la alla dessa år på att studera på universitet och högskolor och som vi sedan ägnade ett yrkesliv åt att vidareförädla var särskilt unikt. Då kan man ju fråga sig, leder det då till en identitetskris hos oss som människor? Eller i alla fall en kunskapskris? Det kan man ju kanske tro, men man kan också tänka tvärtom, att det öppnar också upp för de som inte har lärt sig just den disciplinen att kunna så mycket mer. Det här är ju första gången som vi som människor egentligen kan kommunicera med intelligens. Aldrig tidigare har vi haft en så avancerad teknik som vi så enkelt kan få access till. Aldrig tidigare har vi haft en teknik som vi kan interagera med utan att kunna kod, kommandon eller några som helst avancerade instruktioner. Utan snarare bara vårt egna språk. Det som vi har lärt oss sedan födseln. Jag tog ett lite fånigt exempel. Det här är Galileo, ett appsystem. Här har någon då bara skrivit in, kan du göra en hundvaktarapp åt mig? Jag ska gå ut och tjäna lite extra pengar som hundvakt. Och så har de säkert lagt till, jag vill gärna en fluffig liten vit hund på frontsidan. Och boom, så har jag en app. Jag kan skriva, jag skulle vilja att man kan boka hundvaktartider och man ska kunna betala i appen. Boom, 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 är de lösningarna på plats. Mer behövde jag inte kunna. Ingen kod. Ingenting som är speciellt avancerat, utan så enkelt förflyttar vi oss in i framtiden. Och det finns ju någonting som öppnas upp i och med det. Många, många anställda kommer att klara att göra mycket, mycket mer. Men expertisen, kodaren som kunde Apple OS, har problem i att vara unik. Samtidigt så är det ju så att det vi har tagit för givet att vi kan visa sig vara ganska svårt. Omdöme, sunt förnuft, intuition, omvärldsförståelse, etik, moral. Allt det där som vi egentligen kan,
men som vi kanske inte la så mycket tid på att jobba med, vidareförädla, utbilda oss inom, det klarar vi faktiskt inte maskinerna av. Och då blir ju såklart frågan, kan vi göra någonting åt det? Behöver vi bli bättre här för att vara både mer unika och ett vettigare komplement till alla dessa avancerade beräkningar som kan ske? Och behöver vi definiera om begreppet intelligens, begreppet kunskap? För det har vi någonstans tryckt in i en ganska fyrkantig låda. Som ju är just den lådan som AI lätt tar över. När man föreläser om artificiell intelligens så får man väldigt ofta frågan, eller jag får väldigt ofta frågan, inom vilka yrken eller inom vilka kunskapsområden tror du främst att AI kommer att slå till och snabbast? Och det finns en AI-professor som heter Karim Lakar som fick samma fråga på en AI-konferens. Och han svarade så här, och jag tycker det bara är så intressant citat. På frågan alltså, var kan AI appliceras? Ja, överallt där vi använder vårt eget tänkande. Där vi använder vår hjärna. Och det är ju rätt talande, men det är också väldigt, väldigt hisnande. För det betyder ju då att vi har ett system och en intelligens som kommer inom sin tid att appliceras ungefär överallt där vi använder vårt eget tänkande. Jag tror någonstans att det kanske är just där, vårt eget tänkande som det är som allra mest spännande och där vi behöver fundera allra mest. För att om man tänker sig en nästa version av ett ChatGPT som är än mer avancerad, som vi ju vet idag finns till, det finns inte tillgängligt men det finns redan utvecklat. Ryktet säger 50 gånger kraftigare än det ChatGPT-4 vi har sett, men ingen vet med säkerhet. Det är ju egentligen ett system som vi skulle kunna tänka som vår förlängda hjärna, en extra hjärna. Där vårt minne är lite halvtaskigt. Där vi har en begränsad förmåga att se komplexa samband eller beräkna stora datamängder. I alla dessa sammanhang har vi nu möjligheter att få hjälp, att minnas, komma ihåg, förstå, fatta beslut. Var och en, alla våra medarbetare och vi själva som privatpersoner. Och i nästa version av ett ChatGPT eller de liknande modeller som finns så har vi ju ganska god anledning att anta att det som idag är ett stort kollektivt intelligens. Egentligen om vi tankar in all information som finns på nätet och bytt ett ChatGPT. Förmodligen blir ju nästa version mer specifik. Kanske för branscher, vertikaler, en medicinportal, en juridikportal. Men också för individer. För mig, baserat på min dag idag, det jag redan kan och det jag inte kan. Vilka jag ska möta. Till exempel hade jag ju kunnat få information om alla er innan jag gick hit. För att förstå vad är ni intresserade av så att jag kunde skräddarsy min presentation så den blir bättre för er. Rimligt att anta. Men hur blir vi då som människor? Om vi kan ha den här kunskapsduschen lite billigt varje morgon när vi kliver upp och få till oss all den information som vi behöver. Så låt oss prata lite om det. Vad skulle det kunna innebära? Jag tänkte ge tre konkreta exempel på applikationer som vi ser ute idag. Det första som ni ser längst till vänster. Det är en metod att bättre förstå vår framtid. Den här heter Deep Generative Model of RAIN. Och det som är så intressant med den här modellen, det är att för första gången har vi då med hjälp av generativ AI lärt oss att förutspå regn, specifikt precis, som ju meteorologer har kämpat med i årtionden. Med vanlig databearbetning. Och det man gjorde istället var så här att vi glömmer alla sätt vi har gjort det tidigare. Och istället så tankar vi ner all data som finns, satellitdata och radardata. Och så sätter vi maskiner på att lära sig de här filmerna.
bara se mönstren i de här databilderna och förstå vad kommer härnäst. Precis som de lärde sig vilket ord kommer härnäst i meningar. Idag kan man med den här modellen bara med 20 minuters satellitdata med bilder på hur molnen ser ut uppifrån på jorden förutspå precis kommande 90 minuter ner på gata, exakt klockslag och exakt mängd regn. Det kanske ni tycker är meningslös information. När ska man veta det? Men det är inte det som är poängen. Poängen är att det finns så många områden där vi har tidigare haft osäkra prognoser. Vi har inte vetat. Där vi ganska snart kommer att veta med exakt precision vad som händer. Det betyder ju att de som opererar med de modellerna, de vet och de andra agerar i blindo. Det kommer förändra vår syn på kunskap och framtiden. Och på samma sätt så kommer vi att kunna minnas allt. Kom ihåg varenda sak som hänt. Tänker ungefär som ett varusystem som en fotbollsdomare har. Ni vet, man kan gå tillbaka och kolla så här vid sidan av linjen. Var det mål eller inte? Blev det frispark eller inte? Sådana system utvecklas nu fast för våra jobbliv. Det här Fireflies är en inspelningstjänst man sätter in i Teams. Då kan man efter respektive möte se exakt vem som sa vad. Ni ser här på bilden vad Joan, Rob och ja, vad han nu heter, den tredje, säger i mötet. Men inte bara exakt vad alla sa, utan också en perfekt summering av mötet. Alla beslutspunkter listade. Alla to-dos, vad var det för uppgifter vi delade ut under mötet. Och till och med en liten känsloanalys. Var vi glada eller var vi arga på varandra? Finns det där? Kan aldrig glömma någonting. Kanske vill vi inte spara alla möten, men det går. Och till sist, min favorit, det är ett system som visar på hur vi kan samarbeta bättre som människor och lite mer likt djurens svärmintelligens. Få fram det bästa hos varandra. Det systemet är UNO framtaget av Stanford University. Och i det här fallet så diskuterar man då vem kommer vinna bästa film? Vem kommer vinna Oscar som bästa film? Och det man gör är att man säger till systemet vilken fråga man har. Sen sätter man ett antal experter runt ett bord. Och sen får de diskutera mellan varandra. Och AI-systemet lyssnar av konversationen och fattar ett beslut av vad är det jag hör att de kommer överens om. So far ingenting märkvärdigt. Men sen gör den två saker som är lite unika. Det ena är att man lyssnar in om det är någon i rummet som pratar med lite för mycket varm luft. Lite för mycket pondus och för lite fakta. Ni har sett dem ibland i mötesrum. Så viktar den ner dem. Sen lyssnar ni in, är det någon expert som verkar säga väldigt vettiga saker men kanske inte har perfekt retorik, kanske inte så väl artikulerad eller lite tystlåta, så viktas den upp. Och när systemet gör de två korrigeringarna på experterna så visar det sig fall efter fall efter fall efter fall där man pratar vem som vinner Oscar, vilken aktiekurs som går upp, vilken behandling en cancerpatient ska ha. Om igen har systemet mer rätt än bara människorna i ett rum. Alltså maskinen tar fram det bästa ur oss och plockar bort det sämsta. Och ganska spännande sätt att interagera med ett intelligent system tror jag. Där vår kunskap kan höjas. Så tre exempel på hur vår hjärna kan förlängas. Men jag pratade ju också om den här kunskapsduschen. Att vår information kan bli mer skräddarsydd. Här är bara ett exempel på ett bolag eller en app som heter Pi. Som är just ett första experiment på precis det. Deras ambition är att bli din personliga AI-bot. Som lär känna just dig, dina behov, dina preferenser. Och sen interagera med dig, proaktivt fatta beslut och rekommendera dig vad du ska välja för jobb, vad du ska läsa, vad du ska lyssna på och så vidare.
Och tanken med den här logiken, det är att det blir din vän på din axel. Så var du än går, inklusive om jag går på ett museum och kliver in, så har jag med mig min båt. Min båt som vet var jag är, vem jag är, vad jag behöver veta, vad jag redan vet och som guidar mig runt. Det är ju en hjälp, men det är såklart också en situation där man kan fråga sig, vem styr då algoritmen? Vem står för den prioriteringen? Och ambitionen med sån här bot är egentligen att outsourca från människan behandlingen av kunskap, insamlingen av kunskap, prioriteringen av kunskap fram till beslut. Det sköter botten och jag behöver inte göra det. Jag matas med de resultaten. Och blir det så förändras ju ganska mycket i både logik kring konsumtion och val av media, vad vi köper för produkter och tjänster och för den delen upplevelser. Ja, det var liksom presentationen av berättelsen. Jag tänkte prata lite kort om just själva berättelsen. För hur förändras då den med ett AI-system som är fullt användbart. För mycket kommer ju ändras även där. Det här är DALL-E senaste versionen som släpptes ganska nyligen tillsammans med ChatGPT. Och här är då en förälder som vill ha en godnattsaga till sitt barn. Och som interagerar med maskinen för att då skräddarsy fram en berättelse med bilder och text. Som handlar om en liten figur som hon och, eller han och barnet har tagit fram. Det här är ju såklart amatörernas dröm och var och en som tycker att det här kan vara fantastiskt roligt och underhållande. Men det kommer ju också påverka vad vi kommer se ute i världen. En oändlig tsunami av innehåll. Musik, böcker, bilder som kommer bara överflöda marknaden. Och vi har redan sett Amazon som har tvingats att stänga AI-genererat innehåll för de har fått alldeles för många. Gå in och kolla på guideböcker på Amazon och så ser ni att det tar aldrig slut för att alla har producerat guideböcker och börjat sälja på Amazon. För det är så oerhört lätt. Så att någonstans kan man ju fråga sig när den här explosionen kommer. Förutom att vi var och en kommer kunna ha väldigt roligt som privatpersoner och skapa fantastiska verk så tror jag också att alla som är institutioner och starka varumärken som har en trovärdighet bakom sig kommer att få ett ännu viktigare uppdrag för det kommer bli oerhört svårt att sålla i den här volymen av information och människor kommer behöva ännu mer guidning kring vad är det som står bakom det jag läser och konsumerar. Men det är också så såklart att alla som vill skriva och producera, vare sig om jag vill vara författare eller skribent av ett material för mitt företag, kommer ju få jättefina verktyg. Jag jobbar i ett projekt just nu där vi håller på att experimentera kring olika redaktionella verktyg och det här heter Pseudowrite. Fantastiskt. Här jag bara skrev på skoj så här, förklara för mig på worn out jeans. Den funkar ju tyvärr bara på engelska nu. Om man får så här blockering, jag ska beskriva ett objekt och så får jag direkt tre exempel. Så här, ja, om du vill beskriva lukten av dem, skriv att de luktar lite fuktigt som om de har legat i ett mörkt skåp. Hur ser de ut? De är blekblå och den översta knappen är borta. Hur känns de? Ja, de är stela och lite skrynkliga. Massor med beskrivande ord som får mig snabbt kunna välja det jag vill och sen fortsätta med mitt eget skrivande. På samma sätt, det finns ett annat verktyg vi har testat. Om man matar in ett helt manus så säger den vänta nu, den här scenen i kapitel 7 den är inte helt logisk. Det vore bättre om den kom i kapitel 6 för då förstår man bättre flödet. Eller mördaren som har en grön mössa i kapitel 8 hade faktiskt en röd mössa i kapitel 5. Det är inte logiskt, det är fel. Jätteintressant för att någonstans så alla som skriver i olika yrkesroller kommer att kunna få oerhört mycket hjälp att producera. Så det ena är ju liksom ett amatörsflöde, det andra är ju en professionell stöd. Där
alla fall jag tror väldigt mycket på att det kan höja kvalitet och frigöra tid till att verkligen fokusera på det som är det riktiga och viktiga innehållet. Men jag tänker att det viktigaste med berättelsen är kanske inte det här. Det är det här vi har pratat mycket om sen generativ AI blev hypat. Det viktigaste är kanske ändå hur kan vi prata om det vi nu kommer att veta till följd av artificiell intelligens. Det vill säga det jag pratade om med regnet. Vi kommer veta så mycket mer om vår framtid än vad vi visste tidigare. Och hur berättar vi den berättelsen? Till exempel så kommer vi ju att kunna veta väldigt mycket om oss som individer. Jag hörde inledningen här, i många dagar jag kommer att leva. Det var mycket riktigt ett test jag gjorde. Jag gjorde också ett DNA-test där man kan få reda på sannolikheten att få 99 allvarliga sjukdomar om man vill veta det. Och så får man det, svart på vitt. Men jag träffade en cancerforskare, bröstcancerforskare. Och han sa till mig att idag vet vi så mycket så kan jag få DNA och ett antal markörer genom ett blodprov på en patient. Så kan jag med ganska stor sannolikhet säga om du kommer utveckla bröstcancer eller inte under hela livet. Så långt har vi kommit. Det betyder egentligen att vi skulle inte behöva screena alla kvinnor i Sverige. Vi skulle kunna välja ut de som måste screenas och de skulle kunna screenas oftare. Men hur berättar man det? Och det var exakt hans fråga. Han sa att om vi visste hur vi skulle kunna berätta det, då skulle vi kunna göra det. Men vi vet inte hur vi förklarar för människor att vi vet i en framtid. Och på samma sätt kan man ju tänka sig, om det här inte är en människa, en individuell berättelse, utan en kollektiv berättelse, så kan man ju säga att vi kan göra en sån virtuell klon också av planeten. Med den data vi har idag vet vi ganska mycket om vad som kommer hända om 5 år, om 10 år. Men vi skulle faktiskt kunna berätta det och berätta mycket tydligare vad händer om vi gör någonting annat. Men vi är ganska dåliga på att göra den beskrivningen av framtiden. Helt enkelt för vi aldrig vetat. Men om vi vet så kan vi ju prata på ett annat sätt. Och kanske är det den viktigaste berättelsen. För på så sätt så kommer vi ju att preventivt kunna förklara saker som gör att vi väljer rätt i våra beslut framåt. Nåväl. Avslutningsvis, bara några tankar kring vad är det egentligen då vi vill veta? För det är inte självklart att allt i framtiden är uppenbart. Och ni vet säkert att man redan idag då experimenterar med det man kallar hjärna till datorgränssnitt eller brain to computer. Elon Musk kan göra det genom att han vill operera in ett chip i hjärnan på huvudet så att man då kan tänka, gud vad kallt det är här inne, och så blir det varmt om den signalen går till värmesystemet. Det är redan testat på apor. Man har fått apor att spela Pong, du vet det här dataspelet, bara med deras tankar. Så det är inte så att han yrar i nattmössan, utan han vet vad han vill göra. Han har fått godkänt att testa det på människor från och med nu faktiskt. Men sen är det inte kanske alla som vill operera in ett chip i hjärnan, speciellt inte om bolaget tillhör Elon Musk. Då kan man ta på sig den här hjälmen istället med sensorer. Och det gjorde forskare vid University of Osaka. Då använder man sig av en så kallad funktionell MRI. Och så testar man, kan vi läsa av hjärna till dator? Då fick människor titta på bilderna ni ser högst upp. Så man såg en nallebjörn framför sig och så blev man då beordrad att tänka på det man såg. Under tiden hände man en sån fMRI som skannade hjärnan. De signalerna gick in i ett system som heter Stable Diffusion. Det är alltså ett sånt här generativt AI-system. Inte helt olikt det som ritade igelkottarna. Så signalerna från hjärnan in i Stable Diffusion. Stable Diffusion ritar de här bilderna. Inga ord, ingenting annat. Bara hjärnsignalerna. Och visst, de är inte perfekta. Men ganska bra. Och det tycker jag väcker frågan. Det finns situationer när vi har människor som är sjuka, som har förlorat förmågan att tala, förmågan att skriva av olika skäl.
då kan det här vara fantastiskt. Men det finns andra situationer där man verkligen inte vill se framför sig att någon kan läsa det man tänker. Det finns rätt mycket i alla fall i mitt huvud som jag inte skulle vilja att någon annan fick tillgång till. Men de som är mest i framkant och driver den här frågan menar ju på att vi kan ju tänka så oerhört mycket snabbare än vad vi kan skriva och prata. Det är så oerhört mycket rikare och hastigare det som sker här. Så varför fördröja processen med att översätta det till ord eller skrift när vi kan bara tanka det rakt ut? Kan man välja själv vilken sida man vill stå på. Avslutningsvis då, jag vet att ni pratade lite om det här tidigare under dagen, men jag tror det är bara så oerhört viktigt att ta med sig att någonstans i de här systemen vi har idag så finns det ännu ingen överenskommelse på hur värderar vi kulturella skillnader, religiösa skillnader, olika bakgrundsdata som sociala data, jämställdhetsfrågor och så vidare. Det finns ingen transparens och det finns heller ingen modell för det. Och det gör ju att när vi använder modeller för att besluta om vem ska vi anställa, vem ska vi till och med gifta oss med om vi ska gå på online dating, så gör vi det ganska blint. Och det är ändå en diskussion som är så oerhört viktig att vi går vidare i och har en uppfattning om. Och inte minst om man då kommer tillbaka till den personliga botten som ska viska och ge mig råd framåt. Om jag då får det som är färdigförpackat och skräddarsytt och jag inte vet varifrån det kommer, vad händer då? Om jag vänjer mig vid det så att jag inte längre vill luta mig fram och upptäcka saker som inte bara är perfekta för mig utan okända och nya i ett utställningsformat eller annat. För jag är så bekväm, jag är så van vid att det bara är gjort för mig. Vad skapar vi då för värld? Och hur ska vi kunna mötas? Jag hoppar den och så vill jag bara lämna er med de här två tjejerna. För det är lätt att förfasas över AI-genererat innehåll och det finns en massa backlash. Men här ser ni lille Michaela till vänster. Hon har 2,8 miljoner följare på Instagram. Hon är sponsrad av Louis Vuitton och Mercedes. Till höger ser ni Lou från Brasilien. Hon har 6,5 miljoner följare på Instagram. 32 miljoner totalt. Och här är hon då på omslaget till brasilianska Vogue. Ingen av de här existerar på riktigt. De är två virtuella karaktärer. Även om det inte finns så vill människor följa dem för att förstå vad de äter, hur de klär sig, vad de har för skönhetsrutin. På något sätt engagera det. I USA är det 52% som är med på sociala medier som följer minst en virtuell karaktär. Och i Asien är siffran ännu högre. Så vi kan tycka att det är makabert. Men någonstans så finns det människor som tycker att det virtuella är ändå intressant. Eller så tycker vi att vi människor som influerar och annat har blivit så förutsägbara och ytliga och enkelspåriga. Så det spelar liksom ingen roll om det är människa eller en virtuell karaktär. Oavsett vilket så tror jag, sista bilden, att det kanske är det som är poängen. Att när vi lär oss vad de här maskinerna är kapabla till, det kanske först då vi äntligen kan se vad är det som gör oss mer mänskliga. Att det blir så tydligt i ljuset av den här övermäktiga intelligensen. Och då hade jag ett Nick Cave-citat som ju var din t-shirt, så var det lite roligt. Men jag tycker det är så fint det här med att ett lidande är ju bara en människa som kan känna. Och den här kampen och att göra någonting fast det bär emot, det är också så unikt mänskligt. Det är så många saker vi inte tänker på att det är bara vi. Och kanske är det genom att förhöja det och jobba mer med de värdena som vi kan bli riktigt bra i form av hur vi kan guida de här maskinerna och säkerställa att vi kan leva en ganska fin symbios. Med de orden, tack för mig. Tack så väldigt mycket.